飞那儿的什么新加坡学员，你看谁有的我？各位飞哈喽，他飞各位，那把风扇当的风扇拿来飞到没飞到的，亮的手的，玛利亚，我说飞到没飞到的，我说了一年三个多。Maria Karlsson eller Karin Andersson, det är Maria Karlsson som tar ledningen före Karin Andersson. Och sen har vi då Ramona Krantz på en tredje plats. Kommer här då Maria Karlsson och så Karin Andersson som ligger precis bakom. Får vi se om hon kan trycka på Karin Andersson och bjuda Maria på en riktig mark. På tredje har vi startat med 649. Det är Ramona Krantz från Ydre. På fjärde har vi startat med 659. Elisabeth Vågberg Ljungby. Men vi kollar in fighten mellan folkvagnarna nu då. Och Volvo Skå, för det är de tre det handlar om. Maria Karlsson fortfarande i ledningen. Karin Leandersson på andra. Ska Maria Karlsson bli den första och köra in full poäng här nere i Gnagardalen idag med sitt tolkarskåp. Och ta klivet in i A-finalen lite senare i eftermiddag. Karin Leandersson jobbar fortfarande över den på andra platsen och Ramona Krantz har sett på tredjen. Det är här har vi fortfarande 659. Det är Moberg på femte har vi satt på 670. Angelica Edvardsson Dahl med sist har vi satt på 607. Tiana Bure. Ut på slutvarvet då med Maria Karlsson, skeppsundertjejen i ledningen före Kalmar-tjejen Leandersson. Karin och på tredje Ramona Krantz ifrån Ydre Motorklubb. Försöker de där borta i tallkurvan att attackera, men det är fortfarande Maria som håller greppet. Allt jämt jagande där Karin Leandersson, men det är också Ramona på tredje. Hon kommer till folkaskåp som ska greja det här tredje raka. Kommer igenom målböjen här. Maria Karlsson, sista kurvan kvar, plåner och visningar. Maria Karlsson åker raken av med folkaskåpen. Före Karin Leandersson som tar en andra plats och trea får vi Ramona Krantz och på en fjärde då. Finalen här då, Fyretörn från SNK Söderhamn med sin knallgröna lillfolkan. Tar hon en insteg till här så är hon också där. Här sticker hon iväg, hon gör i alla fall en kanonstart upp för ledningen. Fyretörn! På andra platsen då, 612 och det är... Nu ser vi Madeleine Rosengren först ut. Fyretörn i ensamt majestät i tallkurvan. Madeleine Rosengren på andra plats. Hon har 6 poäng där då. Ska vi se om Fyretörn håller i där hela vägen hem då. Kommer du fint i bakluckan på den här veven. Madeleine Rosengren på tredje. Där har vi 688. Attackerar här målkurvan 688. Det är Elinor Andersson från Kronan. Står en bil i vägen där nere, där tar de det lugnt och försiktigt fyret förbi. Enligt regelboken man ska göra. Sen trycker de på där uppe i tallkurvan och Fyretörn. På väg mot sin tredje raka sjupoängare. Det är stenhårt fight där borta, där kommer väl den där Toyota som tar sig upp på andra platsen. Visst gör hon det? Elinor Andersson ifrån Karlskrona. Vi är på tredje istället, att nummer 612, Madeleine Rosengren. Härligt sång det är i bakluckan på Lillfolka, det låter så gött. När fyret har gått på slutvarvet så då är Bo på väg mot A-finalplats. Det är Josefin Forsblad som står till där nere i långsvängen. Det är inte mycket kvar för Fyretörn innan hon tar sin tredje raka. Säger vi grattis till henne också. Inte sen efter hela år och hennes fanclub Billy mot spikertornet. Det lärde jag med också. Fyretörn alltså på väg att göra Maria Karlsson sällskap i A-finalen. Och en andra plats på vinstar som är 688. Elinor Andersson Karlskrona. Trea Madeleine Rosengren 2020. Det är någonting här i sista knixen. Och fjärde då kommer Gerd Forsblad Krig ifrån Jönköping och på femte sex. Då ska vi se här av här som är snabbast iväg då. Och Janet Karlsson upp i ledningen före 957. Det är Mats Ivarsson Fjärås och Fredrik Arandolars här nere.
Kenneth Karlsson håller ledningen före Mats Ivarsson Fjärås. Han hade 5 poäng efter första. Kommer han här med sin svarta 1500 hästar. Kenneth Karlsson håller greppet. Ivarsson på tredje håller satt upp. Gustafsson från MK Linda på fjärde plats över 932. Gunnar Kojberg från Östergötland Bilsport. Långt hopp ner till de övriga på 5942. 949 så var Jimmy Bergstedt. Och sist 960 Jan Nilsson Tomelilla. Kenneth Karlsson håller på kvar i greppet för Ivarsson då från Fjärås. Gert-Inge Gustafsson som jobbar på tredje platsen. Janne Karlsson håller på kvar i greppet till sin 1500. Genom tallkurvan av Kenneth Karlsson. Och ska vi se om man kan trycka på lite där bakom Mats Ivarsson och bjuda Kenneth på lite fight, men det är långt fram. Kenneth trycker undan där framme på väg mot sin andra raka 7 poängar då. Med grabben Kenneth. Han tog ju 2 klockor ena och nu är han på väg mot sin andra här då. Farsgubben Kenneth Karlsson. Mats Ivarsson fjärde upp i tvåa, trea Gert-Inge Gustafsson sista och fjärde Gunnar Kolberg. Upp med 30 sekunder, skylten är vd då. Och då får vi vänta, vi är med spänning, vem som klipper starten då. Kommer de här ner för rakan då, och det är väl oss som fäller lite här nere. Det blir lite här, är det inte? 668 upp i ledningen. Diana Ekhoff från Hässleholm, hon har 6 poäng. Kommer här uppe genom böjarna, sen är det Frida Börjesson som är på andra platsen på Kungsbacka som har 10 poäng. Men Diana Ekhoff håller fortfarande ledningen. Skåneligan där uppe kullen, är ni vakna där uppe? Ni brukar ha, ja visst, härligt, härligt! Där var ni, ja. Diana Ekhoff står i ledning före Frida Börjesson på andra, eller på tredje av 685. Det är ju Pia Nordström på Valdemarsvik. Ni också vakna eller? Jajamän. Och vi har dem fight här av Frida Börjesson och Ekhoff. Sida vid sida. Åh! Så går hon på tvären där Frida Börjesson. Tappar lite. Vi har med Ekhoff rycker undan den i långsvängen. Före Frida Börjesson. Sen är det fight. Åh, oh, där är stenhårt mellan den trean, fyran. Men hon håller fortfarande tredje plats i Pia Nordström tror jag. Håller hon den in där. Åh! Oh, får bli Ekhoff som går på tvären och Volvo passar upp för Tampola. Då har vi en annan uppe på. En tredje plats, ska vi se vem det kommer där då. Och en tredje plats är det då istället. Start nummer 618. Det är Therese Larsson från Tomelilla. Diana Ekhoff och Frida Börjesson. Frida försöker ut en gång den här kurvan. Gick inte förra gången, gick inte nu heller. Diana Ekhoff håller alltjämt ledningen. Före Frida Börjesson. Det är en stenhård fight om de där två tjejerna emellan. Det är långsvängen, sen är det en som står parkerad i tallkurvan. Diana Ekhoff, Frida Börjesson, allt jämt precis i bakhaserna. Frida Börjesson, en hitseger här, det kan räcka långt för det. Så låt ha en hitseger här så kan det räcka till en B-finalplats om hon har tur. Men hon går förbi Diana, så täpper till här. Diana Ekhoff, fortfarande håller hon ledningen. Och Frida Börjesson som jobbar ytterligare en gång här i bortkörvan. Men det går inte, Diana Ekhoff inne före Frida Börjesson. Therese Larsson tog med lilla från tredje platsen. På fjärde där får vi in startnummer 655. Sekunder kommer upp. Therese Alvin, MK Kinda har chansen att ta en tredje raka. Grejer hon är Montro. Här sticker vi iväg. Vem är som tar ledning idag? 621, Therese Alvin tar temen igen. Och där uppe. Oh, där har vi en. Och lägger sig upp och ner i samtbollen. Gör någon dam. Ska vi se vem var det då? Johanna Hultén. I ledningen har vi i alla fall fortfarande Therese Alvin än på sitta. Lägger upp en rullagrunden. Vi ser om de får ut henne där också.
Men det är fortfarande Therese Alvini från MK Kinda i ledningen. Före startnummer 694, Johanna Hultenius. Trea har startnummer 617, Olivia Fransson Tomelilla. Fjärde har startnummer 620. Fatima Anderberg från Kristianstad. Femma 604. Det är Desiree Ekdahl Karlsson. Therese Alvin 621 från MK Kinda. Går väg även hon in i A-final. Då hon har ett varv kvar att köra med sin stycke golf. Louise Forsbrott som var med som hamnade upp och ner och hon är minst, han är inte ledsen. Hon sitter kvar i bilen och kommer rattarna fram och i flera varv efter. Då tar jag en bil borta i tallkurvan. Man menar då Therese Alvin ifrån MK Kinda på väg mot A-finalplats också. Plåder och visningen till dig, stort grattis säger vi. Kommer här igenom målkurvan då med din golf och kommer att ta upp kampen i A-final senare här i Nagadalen. Tre stycken kämpoängar har de och vi ska få fram nu utav damerna. På andra plats kommer 617 Olivia Sörensson Tomelilla. Trea kommer 620 Fatima Anderberg. Och här sticker vi iväg och ska vi se vem som är snabbast av kassan här då. 674 med sin mål upp i ledningen ner i långsträngen. 674. Carola Iderud Torslanda som har 12 poäng. Då blir det rena tvärstoppet där borta. 1, 2, 3, 4 bilar som står brick till. Och då har vi bara 2 bilar gående. Ja, en bakalås där borta till slut. Carola Iderud har 12 pinnar. Vi ser här då. Platsen 613 till Tom Persson Tomelilla. Och en tredje bra bit efter 628. Det är Even Nestor som har problem med sin bil. Ja, vi kollar fighterna framme mellan Carola Iderud och Susanne Persson. Det är bara de två det handlar om i hittet. Persson har 8 just nu. Carola Iderud då, rattande spa till Volvo. Var det då Susanne Persson. Där uppe i tallkurvan, där är det fullt med bilar som blockerar. Carola Iderud då, håller fortfarande greppet. Med Susanne Persson kvar på sin andra plats. Even efter varvet efter. Carola Iderud, Susanne Persson, det är samordning följd. Han kommer igenom böjen här, inga attacker från Susanne Persson. Carola Iderud kommer att plocka en seger här med sin svarta Volvo. Går det mål där? På andra platsen då, Susanne Persson.